God kväll alla FZ-are. Lite sen är jag vet att ni har fått vänta lite, men ni hade lite tekniskt strul. Dock ser det ut som att allt ska funka bra nu. Jag ser Visual Prick där. God kväll Visual Prick. Norvi, legendaren, Blue Nephilim, Jinx, Roll, Valdemar, tjena, hur är läget? Speaking of legendarer. Ulle King Fire, god kväll, hur står det till? Pudels, yes, totally mojo. Många fina människor här i chatten. Kul att ha er alla här. Tjena Jaffa och No One Lives Forever. Är ni taggade på att prova det här massiva rymdspel som släpps idag? Jag tror vi kastar oss rakt in i det. Och så ska jag berätta så här att jag startade upp spelet innan, bara lite snabbt. Bara försökte få någon form av liksom koll på att det funkar i OBS. Och så körde jag en Alt F4 för att det inte skulle sparas någonting. Den tog upp en sån här man ska bygga sin karaktär. Och sen när jag startade upp spelet igen så verkar det som att den har bara tagit någon random karaktär till mig. Så vi kommer tyvärr missa karaktärsbygget. Jag har försökt starta om det på något sätt men inte lyckats. Det skulle väl i och för sig vara om vi snabbt försöker... Nej, det är kopplade konton. Det kan vi inte göra. Eller kan vi det? Tänk om man snabbt slänger ihop ett fuskkonto. Och det är ju tråkigt. Ska vi göra det? Ska vi se om vi kan göra en workaround? För det är som att man fick bara en chans. Sen kan man inte backa till att skapa karaktären. Och jag sparade ändå ingenting. Jag bara köra en Alt F4. Vad säger ni? Vi vill väl egentligen se det från början. Sen så vet jag inte hur mycket tid vi vill lägga på att skapa på en karaktär. Jag har förstått att det är ett väldigt stort spel. Vi kanske inte hinner så långt på den här korta streamen. Men vem vet. Jag slänger ihop någonting lite snabbt här. Då får vi se. Så där någonting. Jaha. Jo då. Så. Nu jädrar provar vi. Jag gjorde en ny karaktär lite snabbt som heter FZ Wakkaah. Vi ska se om vi... Nej! Kommer inte in med det. Password is incorrect. Nu! Ha! Jag läste det! Okej, Rymdäventyr. Kanske får vi se en liten introfilm nu då. Det är release idag. Spelet har varit under utveckling ett tag nu. Vi tittar på introt och sen pratar vi om det lilla jag vet om spelet. Njut, mina vänner. I remember like it was yesterday. The panic, the hysteria, and then the acceptance. Acceptance that Earth was going to be destroyed, and our only grim consolation was that there was nothing we could do to stop it. The neutron star collided, and millions of years of our history got wiped out in an instant. That's why they developed the Rebirth Project. Everyone on Earth fighting for survival, and a lottery among the fittest to see who gets to live thousands of light years away. Vi behöver icke oroa er, en rymdäventyr ska byggas. That's why I'm here on this ark ship. I'm a pioneer, one of millions. And our job will be to rebuild civilization in this new solar system. I've been frozen for the entirety of the trip. And now I'm ready to embark on my journey. Our journey.
Jag tycker det här är rätt mäktigt introt, eller vad säger ni? Jag blir lite taggad, jag blir lite småpirrig i laserpistolen. Dags för karaktärsbygget. Rymdäfsta ville ni ha. Rymdäfsta blir det. Kan någon i chatten vara snäll att ta reda på färgkoden för den FZ-röda färgen? Så ska vi i alla fall ha en FZ-rustning. Lite mer feminin kropp med lite mer rumpa och boobies, eller en mer maskulin kropp. Jag tror att jag kör grabb denna gången. Vi kan tyvärr inte byta namn. Han kommer att heta FZ Wakkaah, men det är ju FZ självklart som vi bygger. Gåshud, free flaw. Är det någon som är taggad på detta? Spelet förklaras av vissa, om man tänker om man skulle blanda Minecraft och EVE Online. För mig låter det som en farlig grej, som att jag skulle kunna spendera mycket tid i ett sånt här spel om jag liksom klickar bra med det. Nästan som man skulle haft en FZ-flotta. Hade varit fräckt. Det ska vara väldigt stor, gå långsamt men vara väldigt stor frihet. Det vill säga man ska kunna bygga lite som man vill. Man ska kunna utforma sina rymdskepp och baser och så vidare som man själv vill. Den här FZ-röda färgen, den FZ, är det någon som kan få fram en färgkod fort, tro? Det är ju en rätt så blå röd, liksom nästan lite hallonlik om jag inte minns fel. Så den ska väl egentligen ner på skalan här snarare än upp. Kanske någonting sånt där skulle jag gissa. Är det någon som kollar upp FZ-koderna? Jo. Jag tänker också att vi ska ha lite guld, lite vitt och lite svart. Jag tänker att ja, vi får se här. Secondary, det påverkar ändå rätt så mycket. Kanske är det snarare så att secondary ska vara den här FZ-färgen. Webblagers har en kod, utmärkt. Nu ska jag kolla här. Tack så mycket. Kul när man kan kopiera in en färgkod direkt. Där har vi den FZ-röda. Inte så långt ifrån det som jag hade gjort, eller vad säger ni? Inte så illa gissat. Jag tänker om vi har den där och så har vi liksom något gyllene ovanpå. Så här ser ju rymdäfsta ut, eller vad säger ni? Detail. Vad är då detail? Kan vi flytta runt? Det är de här små på sidorna. De kör vi lite vitt på nästan. Och sen så får ju ljuset, emissive, måste ju vara ju samma FZ-färgerna, tänker jag nästan. Så. Iron Man Efsta. Ser ut som Iron Man med det rödgula. Efston Man. Polarn har 300 timmar i det här spelet. Han har fixat en fabrik åtminstone tillsammans med en guild. Spännande. Spännande. Just nu spelar jag på en testserver som resetas rätt så ofta så ens progress kommer försvinna. Men jag tänker att det blir bra för att då kan man testa gratis och se vad man tycker. Jag tycker att Efston Man ser riktigt hård ut och jag är redo för ett rymdäventyr. Är ni med mig? Yes. Choose your starting outpost. Platform. Platform is a sturdy military-grade outpost. Its integrated mining unit is well protected, and the rooftop landing pad provides quick and safe airborne vehicle parking. The dormitory-style living level and shielded windows further lend to its military outpost flavor. Outpost features small static core, 10,000 liters of container capacity, 4 times atmospheric fuel tanks, armored windows, extra small var det då, reinforced sliding doors och basic ship parts bundle. Här får man liksom välja en liten startpost. Vi får väl gå igenom alla våra alternativ. Om det är någon som har åsikter och idéer, kom med dem. Jag tror vi kommer rösta. Pilot. Detta är ju någonting som jag känner direkt. Ja, nu, now we're talking. Jag vill ju ha en Millennium Falcon och vara Harrison Ford, känner jag. This miniature airbase eller ännu bättre Serenity.
Man vill ju vara en rymdsmugglar-cowboy. This miniature airbase is designed with a new pilot in mind. Its classic-style runway and control tower upper level paired with a garage area complete the airfield and hangar theme. Small static core, 10,000 liters of container capacity, atmospheric fuel tank small, space fuel tank small och basic ship parts bundle. Kul att ha det här webblagers. Plus ett för Serenity och Space Cowboys, eller hur? Är ni med? Vill någon vara med i min Serenity-grupp? Villa! If you're looking to bring classic old world feel into the modern age with style, then look no further than the Villa Outpost. This contemporary take on the outpost living will keep you wanting to spend more time at home and less time in the cold depths of space. Small static core, 10,000, medium atmospheric fuel tank och basic parts bundle for ship. Dojo. Open and exposed to the elements while also being secluded. The main floor of this outpost is a perfect place for learning or meditation. Whether you're perfecting your martial arts or learning 3D printer industry efficiency handling, the dojo is the perfect environment to spend your time. Har vi också en static core. Vi har en hög container capacity och basic ship bundle. Mod. An ultra-modern take on the container home. This construction of style was an extremely popular fix for the growing need for the housing in the final days of Earth. Though space and resources are no longer a problem, this high-tech reimagining of the design has proved to become common choice for quick starter homes in the world. Small static car, 10,000 liters capacity, canopy windshields, armored windows, basic ship bundles. Mycket att läsa här, men jag köttar på. Vi ser vad vi har för alternativ. Jag som jobbar ombord på moderskeppet kommer snika på dig. Tobbe Tuna, kul att se det här ikväll. Jag hoppas att du kommer fram och säger hej när du jobbar på moderskeppet. Det hade varit kul att få ett ansikte och en handskakning av någon form. Ska bli skitkul. Try! Den här ser spacey och kul ut. Eller vad säger ni? Men jag känner fortfarande, jag vill ha det här skitiga cowboy-smugglar-temat. Kanske inte denna, men den ser fräck ut. Designed to have zero footprint and an intentionally omnious presence, this eclectic outpost hovers a few meters above the ground, thus making it suitable for any kind of terrain. Try takes inspiration from Earth's pop culture from its undermounted mining laser, giving an obvious UFO flavor. To its overall pyramid shape, the new age throwback feel of its outpost never fails to draw attention. Small static core, 12,000 liters of container capacity, 2 atmospheric fuel tanks, space fuel tank och basic ship. Det är som att alla får basic ship bundle. Cozy. Behöver vi läsa alla de här noggranna? Cozy ser väl mysigt ut, eller ska vi skimma vidare lite? Man får ungefär samma. Wave. Detta ser ut som något trevligt och liksom någon Star Wars. Lite Star Wars-känsla fick jag ändå på denna. Eller vad säger ni? Science and style. Blockhouse. Ser lite mer rough ut. Kanske passar en rymdsmugglare, men lite tråkig. Eller vad säger ni? Eller station. Kanske station. Jag vet inte. Eller kanske den här första piloting. Extra small static core, 14,000 liters of capacity, atmospheric fuel tank, atmospheric radar, emitter and receiver. The low cost of station makes it excellent choice for quick construct to fill a need such as extraction locations or a small shop location for selling and trading goods. Detta är någonting som kommer förstöras när servern startar om 15 dagar eller vad det är. Ska vi köra en omröstning i chatten? Vi kommer köra Platform, Pilot, Cozy, eller vad ska vi köra? Wave eller Pilot? Vi kör in några alternativ här och så får ni rösta. Wave har vi haft Pilot, vi har haft Cozy, och så kör jag in själv då Station och Platform, tror jag. Så, 5 alternativ. Det är ni som chatten som bestämmer. Jag ger er 2 hela minuter och omröstningen börjar nu. Jag gillar utilitariskt utseende.
Vem vill inte ha det lite rough? Okej, mina vänner. Så alternativen som finns nu, jag bara slängde in några för att vi ska komma igång och spela. Vi tar en titt på dem igen. Vi har alltså Pilot, som är den här. Kollar igenom lite bilder lite snabbt. Sen har vi Wave, var faktiskt först, som ser ut så här. Lite spacey, lite modern Star Wars-vibe på något sätt. Sen har vi Cozy, som ser cozy ut. Skulle man nästan inte haft en pool. Jag tycker Cozy ser rätt så fin ut också, men det är någonting med det där med pilotfokuset som jag gillar. Station var inte helt dum, för där fick man någon transmitter och lite sånt på köp. Emitter och receiver och atmospheric radar, lite sådana grejer. Inte dåligt kanske. Station ser ut så här. Sen fick vi slutligen då, vilken är det vi har missat? Har vi missat någon? Platform, den första. Som ser ut så här. Rätt coolt ut med landningsplattan på taket. Och så. Lite hårdare, lite mer rough. Jag gillar faktiskt den också, tror jag. Men ser ut som att Pilot leder just nu. Själv låter jag bli att rösta. Jag tycker att det är ni som ska bestämma. Fortfarande lite tid på er kvar att rösta. Så ta chansen. Men just nu är det alltså Pilot här som leder. Behöver en ny grogg. En grogg skulle man haft nu, eller en whisky. Det hade varit trevligt. Hur så att man kan skriva kod i spelet för att automatisera fabriker. Det är ju väldigt fräckt. God kväll Sebbe, detta är ett spel som släpps ikväll. Beskrivs kort som en mix av Minecraft och EVE Online. Jag tror det är att förenkla det något. Men det är så jag förstår det. En jättestor rymdsimulator mmorpg. Pilot väljer, vi kör pilot. Och herregud, nu ska vi få välja igen. Det är klart att ni ska få vara med och bestämma. Speeder, Razor, Executus och Cursor. Kommer jag komma ihåg alla de här. Nu kör vi bara en minuts omröstning. Demon, som är hela spelet, men att servern startas om efter en viss tid, är gratis. Annars kostar det i månaden, men spelet i sig är gratis. Vi har Speeder, Razor, Razor, Executus och Cursor. Ni bestämmer hur vi ska flyga runt. Jag kör igång den på 2 minuter och läser lite snabbt om skeppen medans ni kan rösta. Så vänta kanske med att bestämma. Speeder. The Novak Speeder was the first vehicle given to awakening colonists and has since then become a classic. Still in use today, it has been updated and this new version will be a staple of the Novan fleet for many years. Speeder ser ut så. Novak Racer. The sleek Speeder is the updated version of the first use in the colonization. The Novak Racer's Formula 1 inspired shape leads many Novians to push it to its limits. It's hard to deny the fun of driving this floating car. Jag gillar nog ettan mer om jag ska vara ärlig hittills. Executus. Är detta rymd-Volvo eller? If you're looking for the modern version of a sports car, then the Executus is a speeder for you. Its elegant, flowing design and popping color give you that hot rod feel that is hard to resist. Okay. A work of art with anti-gravity heart, sure to fill you with a desire to speed down winding roads. Okej, här har vi den. Och slutligen har vi Cursor. Ser ut som någonting från ett Lego Star Wars datorspel. Perfect blend of class and sport. The Cursor is a functional speeder with a classic vehicle look. Just right if you need a speeder for everyday use or if you're looking for a vehicle to drive and fly just for the fun of it. Cursor är den som jag gillar allra minst personligen. Speeder är den som jag gillar allra mest. Den ser lite mer badass ut. 2 tror jag nog får vara Executus och 3 blir Racer. Vad är era favoriter och varför? Just nu står det mellan Speeder och Executus. Jag hoppas lite i hemlighet för Speeder. Nu sa jag det högt. Men Executus leder med 2 poäng. Hur ska det här gå? Vad ska tittarna rösta? Executus fortsätter sticka upp. Visual Prick tycker alla sätt råka ut. Jag tycker också man hade kunnat ha lite mer fantasi med dem. Sebbe, du blir erbjuden hjälp. Det tycker jag är fint. Vi tar hand om varandra här i FZ's community. Executus vann. Okej. Jag älskar att spela på detta sättet. Kan inte rösta med denna. Vad störigt, vad tråkigt. Vad ville ni rösta på? No One Lives Forever och Visual Prick.
Jag tror att 2 röster kommer ändå inte kunna göra någon skillnad. Vi kör igång Executives och Pilot. You won't be able to change this after this step. Ja. Många val. Och här ska vi välja nu bland olika planeter och... Jag får välja en tile. Där jag ska bo. Jag tänker att... Kanske kul. Vad betyder de här blåa sakerna? Det är någon som har byggt någonting. Jag tänker att det kanske är kul med någonting som är... lite nära öknen ändå. Vad tror ni om att lägga oss här någonstans? Jag tror inte vi kan byta planet, det verkar inte som det. Vi kör här så har vi ändå nära till öken och sen om vi vill ner till snön kan vi ta oss dit. Så har vi den här lilla utbukten, det gillar jag. Gör totalt icke-sens att bo så nära en granne. Vi vill inte bli störda nu. Kör vi där. Aljuns, tjena, hur är läget? Och Trutor, tack så jättemycket för din follow och välkommen hit. Hur står det till med dig ikväll? Nu njuter vi av ännu en film här tillsammans. Är det vi som har vaknat från en cryo chamber? Synd att de inte har... att man inte ser sin egen grafik i rustningen. För det är inte de här färgerna vi valde. Eller hur? Vi har varit på något sånt här jättestort skepp då. Och varit nersövda. Tjena Golvis! Jag tycker också det ska bli spännande att se vad spelet har att erbjuda. Alltså om det här är bra. Om det här är bra vill man ju ha en FZ-guild. Eller är det bara jag som tänker så? Greetings. Inte testat det, Sebbe. Congratulations on being chosen for the rebirth program. Soon you will join other Novians who arrive like you in the Helios system aboard the Ark ship. While your lander is preparing its descent, have a look around by moving your mouse and enjoy the view. Novark Lander. Below you will see the Moon Haven. This is a protected area where you can safely begin your journey. Find the lander's piloting seat. To use it, look at it and hold the interact key. Det känns som att det här kommer vara rätt så avancerat. Hoppar på space, springer på shift, det är bra. Lightning. Och kompass. Snyggt. Edit Construct. B. Det är väl någon bildknapp. Det kan vi inte göra här inne just nu. Vi kan gömma den här panelen om vi vill. Eller så kan vi ha den uppe. Jag tror vi får ha den uppe just nu. Hur interagerar vi det med musen bara? F. Activating final descent phase. FZ-guild, oh yes, säger Golvis. This is the lander from the outside. You can move the mouse to look at it from different angles. While we descend, let me take this opportunity to introduce myself. I'm Ophelia, the Ark ship AI. I am here to guide you through your first steps in this universe. Your lander is now entering Haven's atmosphere. The preferred mode of travel in the Helios system is by ship, so perfecting your piloting skills is paramount. Let's start now. Hold the braking key to slow your descent. A successful landing will be slow, soft and safe. Sakta ner lite nu då. Not so much. Gör som hon säger. Hur sakta vill hon att vi ska åka ner? Kan vi bromsa mer? Stop all engines, middle mouse button. Oj.
Nu börjar det nog saker ladda i spelet lite halv. Jag tror jag har grafiska inställningar inställt på lite halvlågt för att jag var rädd hur det skulle funka att streama det. Bara så att ni är medvetna om det. Hold the interact key to exit the pilot's seat. The lander's force fields are now deactivated. You are free to disembark. Exit the ship by pressing the forward key. Oj, det är helt öppet det här skeppet. Ja. Den här marken ska heta FZ.se. After the long journey on the Ark ship, it must feel good to stretch your legs. The territory where you are standing belongs nice. to Vi har ett jetpack. This is where you will build your very own outpost. You can see its borders by toggling the marks. On the top right of your screen is a mini map showing your territory with your lander in the center. This parcel is about 1 kilometer wide. In the future, you will be able to claim more territories, but let's not get ahead of ourselves. Walk around using the movement keys. You can run by holding the shift key while moving. You can also sprint forward at greater speed by using your... Good work. You're doing well so far, but there's still so much to see. Nej, jag tycker inte rösten är så jobbig, webbloggers. Find yourself a good location for your outpost. The area should be relatively flat and have a spectacular view. When you found the perfect spot, switch to free mouse mode. Relatively flat and have a spectacular view. I will have nothing else. Här kanske. Kan detta bli bra? Eller vill vi ha det uppe på kullen? Påminner om rösten i Satisfactory. Visst gör det. Visst gör det. Huxo, varmt välkommen hit. Klart vi ska bo uppe på kullen, känner jag. Här blir det. With the free mouse, the lateral menu shows the available interfaces with their hotkeys. Click on Begin by using a terraforming tool to flatten an area for the outpost. Locate the highlighted flatten tool. Double-click the icon to equip the tool. Okay. You can also right-click the icon and select Equip. Leave the free mouse mode. As the name implies, the flattening tool flattens the ground. Point your reticle down and sweep the... Once you have flattened some terrain, let's see if there is enough room for your outpost. Open your inventory again. Jag vet inte hur stor den kommer vara, så vi kör lite flatten här en stund och dramatiskt med stenarna som hoppar upp. Jag vet inte helt vad jag tycker än, men... Ska vi kolla hur mycket rum vi behöver? Här ser det lite halv... Vänta, stopp. Det halvjuxigt. Så, bättre. Okej. Locate the outpost blueprint in your inventory. Double-click the icon to equip it. Jag har inte sett Ander, men det ska jag göra. Ja, stenarna är lite weird, men annars så... Vi får se. Kommer nästa på prata i början, eller hur? Locate the outpost blueprint in inventory with left mouse button to equip it. Jag har equippat den. Notice the deploy tool creates a preview for you. You can use the precision keys to move the preview and then walk around the projection. Decide where you want to place your outpost. Kan den flyta upp i luften? Alltså det kommer inte se snyggt ut om ni gör det, men... Walk around the preview. Do you have enough flat ground for your outpost? You can hold the rotation key and use the mouse wheel to rotate the preview.
The flatten tool is now in your toolbar at the bottom of the screen. Use its hotkey to re-equip it. Hur kan vi rotatera den, sa den? Great. Reposition the preview of your outpost using the precision and rotation keys. Once correctly placed, use the left mouse button to deploy the blueprint. Där. Hur vill vi att utsikten ska vara? Alltså jag tänker att den, typ någonting sånt här ska den ju ligga. Så småningom. Nej! Men vi är inte helt klara än. Left mouse button. Vågar vi deploya den eller kan vi bara ha kvar en preview? Kan vi liksom låsa någon form av... Så. Om vi nu tar flatten. 4. Nej! Jag vill ju ha kvar den så att jag liksom kan kolla hur mycket jag behöver göra flatten. Det ska väl inte vara så mycket begärt, eller? Tydligen. Så någonting. Lite snett här på. Outpost FZ ska den heta. Welcome home. You have deployed your outpost. Let's explore it. Visst hade det varit snyggt om man kunde lämna en tillfällig sån för att kika på spelet. Tror du förväntar dig för mycket? Kanske. Men vi borde kunna i efterhand säkert, precis. Kolla, vi kan snygga till marken i efterhand. Det där trädet kanske inte ska växa in i huset. Så. Sen, detta är säkert bara estetiskt, så man kan säkert välja själv hur anal man vill vara med detta. Men lite snyggt kan vi väl ha det. Det är ändå Rymdäventyr som ska bo här, jag menar. Då får man ju ta det på lite allvar. Så. Oj, vi har ett träd mitt i landningsbanan. Det kanske är så där om man är någon form av seriös pilot. Ja. Kvällens quote är... Ja, stenarna var lite weird, jag håller med. Vad är Andor? Jag tror... Jag känner igen titeln, jag är så dålig på titlar. Nu ska jag se här. Welcome home, you deployed your outpost. Let's explore it. Use the help key to display information about what your reticle is pointing at. Sliding door. Isn't that helpful? Aha, This smart. gives you a lot of information about the door, such as the interact key to open it. The helper key is a great way to know how to interact with everything around you. Now head towards the elevator at the waypoint. Det tyckte jag var smart, så var man en siktar på så kan man hålla inne H. Och så förklarar spelet vad det är för någonting. Jag gillar det. Portion. While standing on an elevator, using the jump or crouch keys will make you go up or down. Step on this elevator and go up to continue. Jump. Har jag missförstått någonting här? Spartansk inredning. Även tusen var billigt för att bygga, eller hur? Jag anlade mitt hus byggt som platta på mark i en slänt och nu håller det på att rasa ner i fördärvet. Använd flatten, freefla. Tack så mycket för din expertis. Vet du varför vår teleport inte funkar? Oj. While standing on an elevator. Aha,
Jaha, men vi står ju inte on an elevator, vi står ju under an elevator. Är det så att vi måste gå in i huset? Är det så att jag är något källarförråd och försöker använda en hiss som icke kan användas? Så är det nog. Så dum var jag. Okej. In i huset we go. Så. Let's ride this elevator. Oj, jävlar vilken snabb hiss. Elevators can be linked together over multiple floors, and some outposts have more than 2 elevators linked together. Try on this elevator to discover the setup in your outpost. Then go to the waypoint, which may be above or below you. Här har vi lite... Oj. Nyheter om planeter. Intressant. The highlighted element is called the resurrection node. Activate it with the interact key. Being an organic creature, death is inevitable, but fear not. When that happens, the resurrection node will create a brand new you, however without your inventory. Try not to die, it is not fun. Did I mention that you lose your inventory when you die? Okay. Let's move on to something more positive. Så vi har en återuppståndelse hiss också. Which may be below you. Mäktigt. Älskar hissarna. This is a mining unit. It will extract resources from the ground, which you can then sell or use to make other things. With this here you... Oj. Jag bara tryckte vidare. Press the start button. Du kan välja vad vi vill ha. Okej. Great. Busigt. Now the mining unit Jag bara tryckte. directly into the container in your outpost every hour. The mining unit starts to lose efficiency after 3 days, until it reaches 0 in a week. Therefore, you will need to recalibrate it on a regular basis. To save some time, I've calibrated this one for you. Tack. Close this interface to continue. Now, let me show you how to see the sights, visit new friends and conduct business across the Helios system. Head to the surrogate VR station at the next waypoint. Vi kör. Hur går vi in i det där rummet? Trappa. Måste jag en trappa? Click me. Ooh. Okay. This is a surrogate VR station. With it you can explore other Novian spaces, take tutorials, or make money by completing challenges. Let me show you. The VR surrogate process projects a virtual version of you to other places in the universe. The surrogate pod stations tab lists the stations that are set up to allow you to visit them. The tutorials tab has a number of tutorials that you can take afterwards to improve yourself. The challenges tab offers trials in a safe environment and allows you to earn money. Visit one of my museums or a player's construct by selecting it from the list and clicking on Connect. Big Ship Museum. Hit vill vi åka. Lite kort info om Dual Universe. Ska du dela med dig, Visual Prick? Although you're not physically there, you can move freely and other players will see your projection. When you're done, switch to free mouse mode. Remember that your projection has its own inventory and that nothing can be brought back from a VR session. Okay. To leave a VR session, press the exit button at the top of your screen. Ändå intressant att de har gjort så att man ska kunna komma och kolla in sin kompis bas till exempel eller så. Ska vi gå och ta en titt på det där skeppet där nere? Eller detta? Man vill ju bygga coola skepp sen. Som jag har förstått det kommer man kunna bygga rätt fritt. Kantina, bar. Alltså jag tycker det känns häftigt, lite överväldigande.
Men häftigt. Så här står man alltså när man kör detta skeppet. Direkt. Tack Visual Prick för all info. Ja, men du vet ju hur detta funkar. Nu vill vi ju spela på vår egen värld, eller vad säger ni? Kul att man kan ta sig iväg till challenges snabbt också om man vill göra dem. Det verkar ju simpelt. Gunnery tutorial. Massa. Okej. Finally, let's deploy your speeder so you can explore the planet. Speeder! Exit your outpost and stand on the ground to get started. Open your inventory. Vi kör vår speeder här. Inventory. Find your speeder blueprint. You can see a preview of your speeder. Make sure the frame is blue, then left click to deploy it. Är ni redo? Musiken låter lite som att VHS-band började få problem med ljudet. Jag fattar vad du menar. Okej. Vår speeder ska heta... Daniel Beardflow 2000. Får inte klippa detta till Fraxon fredag. Excellent. You have deployed your speeder. Now you need to fuel it up. Equip the nitron fuel by opening your inventory and double-clicking its icon. Locate the highlighted Och vi ska tanka också. Det är väldigt liksom... Väldigt detaljerat. Daniel Beardflow 2000. Hur tankar vi? Look at the highlighted fuel tank on the speeder, aim at it and hold left mouse button. Jag försöker hålla inne. Försöker hålla inne vänster musknapp men inte mycket händer. Där! Jag skulle bara sikta lite annorlunda tydligen. Nu tankar vi Daniel. Norvi. Nitsi speeder minsann, eller hur? Let's take the speeder for a spin. Target the highlighted. Jag tror Daniel kommer förlåta mig. Jag hoppas att vi ska streama Ground tillsammans på torsdag. Hover controls are simple. Är Daniel rejält tankande? Daniel är så tankad som det går. Try this now. Similarly, use the right key. Use the forward key to accelerate and let det är rätt så högt ovanför marken som vi svävar. Fly around a little to get a feel for it. Experiment with turns, acceleration and slow motion. Have some fun with it. When you are ready to move on, stop your speeder and switch to free mouse mode. Trafiken hinner inte riktigt ladda. Men nästan. Jag vill se om... sen att här är någon annan spelare som bor här borta. Får se om vi hittar hem sen igen. Tjena Cerberus, hur är läget? Jo, vi är och njuter över speeder här. Om vi gör en FZ.guild så borde vi lägga våra rutor precis bredvid varandra. Så vi kan liksom ha ett klockat tätt territorium tillsammans. Hallå, hallå? Är det någon hemma? Det är någon annan som kör pilot här visst. Hallå? Han tog den där fula Lego speedern. Kan jag sno hans speeder? Nej, det är något kraftfält runt den. Sen är det. Here again we have the list of menus on the left of your screen. Click Maps. This is a map of Haven. You can rotate it by holding the left button and moving the mouse. You can also zoom in and out with the mouse wheel.
Zoom in until you can clearly see the hexagonal tiling on the planet. Each of these tiles is a territory. Your own tiles are green. Tiles in red are already claimed. Känns som Space Engineer, så vi ser det lite det Tobituna. At any time, you can center onto your position on the map by clicking on the highlighted center icon in the top left of your screen. Try it now. Webblogers, sov gott. Vi ses snart igen. Vad sa hon nu? And anytime you can center onto your position on the map by clicking on the highlighted center icon in the top left of your screen. You can create a waypoint anywhere on the planet, which will then be displayed on your HUD. Use the right mouse button and select Set as Desk. Very good. The left menu allows you to view your constructs, your bookmarks, some warp beacons and other points of interest. To view the list of your... Let's finish by going back to your outpost. Right-click on your outpost name and set it as destination. Press the close button at the upper... Exit the free... Så bra kartsystem känns det som. Waypoint to return to your outpost. Ska vi köra hem igen? Okej. Det känns rätt så mysigt hittills. Vad säger ni? Pratar ni om packning? Ta med grejer så du kan hålla dig fräsch och snygg och pengar till mat. Sen bör du klara dig. I have one last thing to show you. Exit your speeder by holding the interact key. Then head to the waypoint in your outpost. Okej, vi laggade lite när vi gick ut ur skeppet. Så. Lite halvslarvig parkering, men det är okej. Här. This is the outpost's objective screen. When you don't know what to do next, browse it for suggestions. Jimbo, demon är gratis, men den startar om en gång om dygnet eller något sånt, alltså servern, så ens progress sparas inte. Annars är det en månadskostnad på, om man betalar varje månad tror jag det är typ 12 euro i månaden eller något sånt där. There is much more to discover. Until next time, Luvian. Improve section, talent, mini tutorial. Nearly everything you can do is improved by upgrading your abilities known as talent, så man levelar upp också. Klassisk modell, precis. 2 out of 3 experienced Novians insist that talents are extremely important to learn. Choose a talent you would like to improve and begin researching to train improve that. Okay. Let us learn about talents. Talents allow you to improve any of your... Jag gillar det här systemet hur man lär sig i spelet. Alltså det är ett bra tutorial-upplägg. Det är klart vi använder hotkey. Vad tar de oss för? Du backade faktiskt, men sedan såg den så intressant ut. Men nu gör det. Välkommen till Life is My Name. They are grouped into categories that are displayed all around your avatar in this window. Mycket att hålla koll på här. Here, for example, is the mining and inventory group. Click on it. Excellent. On the left is the list of categories that correspond to this group. Each category hosts several talents. Select the nanopack upgrades talent that talents can be upgraded from level 1 up to level 5 by spending talent points. Each level acquired boosts a certain characteristic, described just below its name. For example, here the nanopack upgrades help to increase the size of the inventory by 200 liters for each talent level acquired. The amount of talent points you currently have is displayed at the top of the screen. Kolla, de tickar konstant. Talent points, shown here, accumulate even when you are offline. The invest points button nice att man expar när man är offline. Mysigt. You need to have enough points for the talent you are aiming for. Queuing allows you to research talent while you are away.
This saves you the trouble of waiting until you have accumulated enough points to unlock a talent. Smart. Let's train the first level of nanopack upgrades. Press the Q talent button. As you can see, the selected talent now displays in the queue. You can queue several talents to train one after the other. Note that dependencies between talents might exist, and you should train talents in the right order. It is a good practice to always have several talents scheduled in the queue to be able to train them without interruption. Okay. Queue talents also train when you are offline. So, make sure to always have a filled queue that spans a long duration. Take your time to review the existing talents and think about how you want to plan them out. You can become hyper-specialized or decide to be a jack of all trades. Eve ska byta till en modell. Okej, intressant. Verkligen Eve Online-anda, eller hur? Ja, jag håller med att det är skönt att de har en ordentlig tutorial. Här finns ju mycket att titta på. Jag tänker att vi kollar lite snabbt vad de har att erbjuda. Vi har en Equipment Manager, Refuel Tool Efficiency, Repair Tool Efficiency och Repair Tool Optimization. Core Unit Upgrades, så detta är väl hur mycket man kan bygga helt enkelt. Det var intressant tycker jag. Arkitekt, precis, byggare. Advanced Core Units, det är frågan vad de gör. Det är hur många aktiva man kan ha. Static Core Unit och Dynamic Core Unit. Vad alla de här gör, det får vi ju lära oss i spelet så småningom, eller inte. Conditioning, vi har walking speed, cardio, run speed, jetpack speed, jump duration och double jump duration. Sen har vi en terraformer, operations range, digging, flattening och så vidare. Harvester. Okej, det har vi inte hållit på med än riktigt harvesting på. Vi har ju bara minat. Men det gör det också effektivare. Då miner har vi varit inne lite på. Både hur man skannar och hur liksom bra man minar och hur stora områden. Inventory manager har vi tittat lite på. Hon tycker vi skulle stänga the talent window nu. Ska vi verkligen göra det? Va? Här finns ju så mycket att titta på. Sen har vi ju alla de här industry, element, crafting, ammo. Det är så mycket. Vi börjar väl så här, så kanske vi kommer på vad vi vill levela upp snart. Precis. L har vi flashlight, chatten, enter. Här har vi lite olika chattrutor då. Finns det inte en general, local, general. Så. Jaha. Är PvP likt EVE Online också? Jag vet inte alls hur PvP funkar. Vi har ju knappt börjat titta på liksom vad det skulle innebära att bygga oss ett rymdskepp och så vidare. Vi skulle ju få space parts, stod det. Vad gör vi nu? Ska vi utforska vår bas lite? Det här är en låda i alla fall. Area smooth... Nej, basic container. Där fanns ingenting i den. Okej. Men här har vi någonting. Spaceship hologram har vi. Nitro fuel, scanner, repair tool, mine tool, maneuver tool. Vi har massa verktyg. Det lovades att vi skulle få basic spaceship parts. Ser det grafiskt lite gammalt ut? Kanske lite. Jag har sänkt grafiken en del. För att... container relay. För att min dator ska överleva att streama och spela samtidigt. Men om ni vill kan vi prova att dra upp grafiken rejält och se vad som händer. Se om streamen pallar det eller inte. Här är mest skuggor, men vi drar upp dem på high till exempel. Och öka display distance lite. Och kör en balance här. Jag tror att nu kommer det nog bli lite mer kaosigt.
Se om den hinner ladda någonting. Computer implosion incoming. Här. Bex Wakkaah måste ni skriva tror jag, för att få upp min. Ja, men lite tjusigare blev det ändå. Lite mjukare i grafiken. Du får be Daniel eller Sweetcloak som lite upgrades. Jag har hört många säga det. Jag vet inte om jag vågar be om det. Men kanske hade det varit kul att sätta ett lite tyngre grafikkort i datorn i vart fall. Vad säger ni? Ni får väl skriva. Ni får väl starta en forumtråd om det. Bättre grafikkort i Wakkaah nu! Ska vi gå ner till datorn där och se om det finns något? Jag är väldigt nyfiken på det här med att flyga mitt eget rymdskepp. Måste jag, alltså ut i rymden är ju det som jag är mest pirrig på. Inte så mycket terraforming och bygga en bas. Jo, det är coolt också. Men om jag verkligen kan bygga min egen Millennium Falcon så är jag haggad på det. Ska vi kolla om det finns någon info om just det? Piloting borde det vara, va? Ground vehicles. Tråkigt. Här. VR tutorial. Few things compared to the thrill of soaring through the atmosphere lifted by winds and powerful thrusters. Detta vill vi göra. Do you want to learn to fly? Yeah. I would, if I were you. Take the atmospheric piloting tutorial to learn how. Jag tycker vi gör detta Select direkt. the tutorials tab. Click on the atmospheric piloting tutorial and hit the connect button. Eller vad säger ni? Här finns det så man kan spela massa tutorials och lära sig. Jag tänker vi gör en blandning idag. Vi kommer förmodligen behöva köra en del tutorials för att lära oss. Jag vet att vi är redan 1 timme in i streamen. 4090 och nytt elavtal, säger ju Jimbo. Jag kan ju avslöja för att jag är en sån där som lever med en spotpris. Rörligt elavtal, så att för mig är det läskigt. Streamen är när den är och då får det kosta vad det kostar med elräkningen. Take some scrap and spare fuel from the dispenser in case you get into a crash. Walk to the dispenser and get a badge with the interact key. Uff. Spare dispenser. Approach the provided airplane. Hold the interact key while looking at the cockpit to enter the plane. Du får bara spela när vinden blåser, Wakkaah, eller hur, Visual Freak? Det är ju bra läge just nu. You are most likely in free third-person mode. You can still move the camera with your mouse. The next mode is locked third person, with the camera locked behind your plane. Så här ska vi flyga. Lastly, the Man kan se vår snygga FZ-rustning. But landing might be more difficult. Try the different camera views to see which one you like best. Most Novians use the free third-person mode, but if you are starting out you may prefer the locked camera instead. When you have chosen your camera view, free the mouse. Efterman-rustning, just det var det jag menar. Konditionscykel med dynamo, alternativet i december. Jädrar vad smal jag kommer att bli. Undrar fall kan man cykla nog för att driva en dator? Undrar jag ju. Vet ni det? Det är nästan en Twitch-utmaning jag hade velat göra. Konstant cyklade. Hur snabbt och hur mycket måste man... Alltså, hur mycket el kan man generera? Är det någon som vet detta? Har vi en ingenjör i chatten? Lamporna lyser till månen för att knappt lysa upp rummet några minuter in i passet. Är det vad man kallar avantgarde, eller hur? Okej. At the top of your screen is the build helper that can give you important information about your plane. For the purpose of this tutorial, we will focus on lift. Open the Atmospheric Flight Engineer report. Notice that the low altitude lift and high altitude lift are much higher than 1G. This value will change if you load your inventory with the plane's cargo containers, and if the lift is less than gravity, your plane will not be able to fly.
It is a common mistake to have too much cargo, and then the plane cannot leave the ground. Intressant. Keep a close eye on these lift values. To continue, close the engineering report. Olympisk medalj lyckas driva en brödrost. Vi får ha många som cyklar. Let's get flying. Retract the landing gear with the gear key. Accelerate to 100% by scrolling the mouse wheel up. Skulle nästan vilja ha en joystick för detta, va? Pull the nose up with the backwards key. Oh yes. Reach an altitude of 800 meters. The altitude is highlighted on the top right of your screen. Kör lite mer brant. Kan vi leka lite med vinkeln ibland bara för er som är nyfikna. Här är han på väg. F-stamman är på väg upp i rymden. Halva FZ får cykla så Wakkaah kan streama. Nose down with the forward key. Oj. Nose down. Yes, yes. You can yaw with the left and right keys. Be careful as using this to turn around could make your plane lose lift and altitude. Oj, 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 oj. Vänta. Kan vi hitta lite... Åh, herregud. Åh, nej. Åh, nej. You have damaged the vehicle enough to break an element. If the vehicle is behaving abnormally, stop the engines and I will show you how to repair it. Press the stop engines key. Exit the plane by holding the interact key. Using the roll keys you can turn on your axis, perfect to turn around or do acrobatic maneuvers. Vilken stjärnpilot. 5 sekunders regel. If the maneuver tool is not on your toolbar, you will need to drag and drop it there from your inventory. Maneuver tool. Yeah. With the tool out, first click on the plane. Raise it by looking up. Now that you have some space, you can manipulate it by using the same keys as flying the plane. Once the ship is upright so you can take off again, release maneuver tool with another click. Now, take out the repair tool. If the repair tool is not on your toolbar, you will need to drag and drop it there from your... Jag gillar ändå hur detaljerat det är. Can be restored 3 more times. Det står ju 100%. Jag förstår inte. Tror att frun värderar herrens fina klädhårval. Det är många olika konversationer som jag inte hänger med på här nu. Okej. Och sen då? Det står ju 100%. Två. 3. Nej. Det var ett jäkla gnäll. Nu kör vi igen. Nu provar vi igen. Så.
Känns lite som skaparna inte hade räknat med en Wakkaah-krasch. Det verkar som det, va? Hon varnade ju för altitud och så vidare. Men jag blev ju lite busig. Då ska vi nå 800 igen, så ska vi se om vi kan fortsätta vår tutorialen var där. Så... där någonting. Och där sa han att vi kunde stänga av motorn liksom och bara glida eller någonting. Jag tänker jag ska titta lite i chatten, vad var vi inne på där? Ja. Drar vi på lite här igen. Är detta skeppet så pass bra att vi liksom kan ge oss av ut i rymden? Eller? Vad händer om vi bara fortsätter rakt upp liksom? Kan vi åka till en annan planet i det här spelet, eller är man fast på en planet? Det tycker jag ju är ytterst intressant att se, eller vad säger ni? Ingen minns en fegis, nu kör vi. Ser ni där på höjden att vi kommer ingen vart, verkar som det står att vi sjunker konstigt nog. Ups. Det var lite väl modig manöver. Hjälp. Nu kommer vi droppa hårt. Det är lugnt. Det är lugnt, jag har koll på läget. Vilken snygg landning, så ni. Vilken landning. FZ är stolt. Vilken mjuk landning. Tur att jag kom ihåg att man skulle hålla in i kontroll när man fick lite panik. Många klipp idag. Stål. Vad säger ni? Ska vi lämna den här tutorialen eller ska vi se om vi kan få något vidare? Rewind objektiv, skip objektiv. Kan vi gå vidare kanske? Scrap is what is commonly used to repair elements. To equip it, either double-click on the You have reached the landing pad but not completed all the objectives. However, since you have reached this area, we will count this as valid. Feel free to try the other planes on this landing pad. When you feel ready, you can leave the tutorial by using the interact key while targeting the teleporter at the waypoint. Jag önskar att jag hade ett snabbare skepp. Eller vad säger ni? Smurf. Är vi... Ja, vi sjunker. Intressant. De här teleporteringarna förstår jag mig inte riktigt på, men... Så! Då har vi provat flyga. Jag skulle vilja flyga mer ut i rymden, men det är kanske ett större skepp. Rösten påminner mig om Portal och jag blir påminner om Factoria servers. Ska vi kolla vad det finns för fler? Vad det finns för fler tutorials? Mining, Advanced Construction, Starting Hovercraft, Upgrade, Industry, Piloting, Atmospheric Piloting. Det borde ju vara Atmospheric Piloting. Eller hur?
Kan vi ta bort den här tullen? Tack. Så. Oj. Back. Det var piloting det. Building. Är det building eller crafting om man vill bygga ett skepp? Modifier speeder, build mode. Var finns Build Millennium Falcon Guide? Där craftar man Industry, Improve, Explore. Travel between planets is impossible without a ship. A shuttle service is provided on some worlds, including Haven. Go to Haven District Market and take a shuttle to Alioth. Open your map and find the nearest building icon. Ska vi göra det? Shuttle service. En annan sorts motor. Åh! Buy a space-worthy ship. Use the map F4 to set destination of the ages. And head on over. Har vi råd att köpa ett space-worthy ship? Vi börjar med en här lilla shuttle experience först. Open map and find the nearest building icon. Go there to take a shuttle. Building icon, är den sån här? Är det den här byggnaden de menar? Haven 10. Jag antar att det måste vara den. Vi åker på äventyr. Tar vi lilla rymdbuss och åker, eller vad säger ni? Rymdtaxi. Vem vill inte åka rymdtaxi mitt i natten? Vi får köra dit först. Vad händer om man får slut på bensin och är ute i ingenstans förresten? Dålig stämning. Det är ingen extra liten ficklampa. Väldigt mörkt här. Oj, det här kommer... You have a weapon that is not linked to this cockpit. Vänta, vi kan länka vapen till vår cockpit. Kolla på detta sen. Det är säkert ännu en tutorial. Alltså det är 50 kilometer att köra. Orkar vi göra det nu? Vad säger ni i chatten? Ska vi sitta här och göra en slow tv 50 kilometer eller ska vi göra lite fler tutorials och lära oss mer om spelet? Jag tror vi ska lära oss mer om spelet. Annars kommer det bli en väldigt långsam stream. Vi tar vår FZ Outpost och kör som destination istället. Och så får vi helt enkelt lära oss spel. Är det någon speciell tutorial ni vill se i chatten eller ska vi bara plöja igenom så att vi blir Dual Universe-mästare den här kvällen? Så sen när ni kommer in och ska spela själv så behöver ni inte göra en enda tutorial för ni bara... Alltså jag har gjort det där redan. Jag har stenkoll på det här spelet. Jag gick ju för den stora rymdmästaren Wakkaah och lärde mig allt jag behöver. Achievement för att vi körde taxi mitt i natten, 1 kilometer. Man tackar. Jaha. Okej. Gunnery. Det är klart att vi ska öva på att skjuta. Det finns en creative mode så man kan få in större skepp som man kommer till rymden. Nej. Eftersom det är en trial. Nej, trialen är en version av det hela riktiga spelet faktiskt. Det är liksom en server, bara det att den resetas en gång om dygnet eller någonting sånt där. Men det är klart att vi vill lära oss hur vi skjuter. Och vi får grejer så kanske vi kan köpa ett sånt där spel, rymd vi vill ha sen, eller vad säger ni? Welcome to the PvP Gunnery tutorial.
I will teach you how to target constructs, shoot, reload weapons as well as the different types of weapons and ammo. The large device outside is a laser cannon, which is a good all-around weapon. The small device in front of the laser cannon is an omnidirectional space radar. Without it, the gunner seats will not be able to see any targets. In the far corner, the gray device is an ammo container. It is linked to the weapon and serves as an ammo magazine. The gunner module is comprised of a seat and screen used to control all the previous components from a distance. It's where you can identify targets with the radar, load ammo in the weapon and engage targets. Enter the gunner Inte helt okomplicerat. the user interface. Hold the Men ett sånt här torn borde vi ha i vår bas som vi bygger en. The left tier of the interface is where you find all of the targets that can be seen by your radar. You can order targets by distance, size, and threat level. To do so, press on the highlighted button. In the context of this tutorial, keeping the order by ascending distance will make the most sense. Identify target A. It is in the aiming cone of the laser cannon. To identify the target, click on the yellow arrows next to Identifying its name. target. Identifying target. Target identification The complete. identified targets will appear in this section of the interface. This is also where you select between identified targets to order your weapons to switch. This number represents the maximum Target number selected. of targets. Bigger gunner modules and radars can handle more targets at the same time than this gunner Identifying module targets. has. Just Vi like kör in igång the alla. target Target targets identification window, you can complete. organize your identified targets with the order by button. In order to fire upon the identified target, it has to be highlighted. If it is not, do so now. Target selected. The weapon is Target already selected. loaded with ammo. Okay. Shoot it by pressing on the highlighted fire button. This is the periscope window, where you can see your selected target. In this case, it is quite easy to see the targets through the window. But in real-world applications, the gunner module is best hidden behind several layers of protective armor. You can make the periscope view bigger by using this button. Pressing the button again will take you back to the Den normal skjuter bra sig själv. Do so now. This area lists all the weapons currently connected to the gunner module, and is where you can make them reload and start or stop shooting. Target selected. This will count the number of weapons connected to the seat. This menu can be used to order your Target weapons. selected. In order to see the view from your seat, press the cycle camera button. Cycle camera button. You can also see in third person Aha. by pressing on the button a second time. Coolt. Good. Enjoy the view for a while, and then exit the seat. You need to cycle back to the user interface using the cycle camera Explosion button, först, and sen then use the kommer lasern. highlighted close button to exit. Weapon is out of ammo. Jag ser ingen explosion alls. Slut på ammo. Pinsamt. Get a batch of ammo from the dispenser I marked with a highlight. Walk up to it and press the interact key. Now, put the two different types of ammo into the ammo container. Once again, you can open it with the interact key. To put the ammo into the container, drag the ammo from your inventory on the left to the container on the right. With ammo inside the return to the gunner seat. Hold the interact key to enter. Nu jädrar har vi After laddat. leaving the gunner module, you will lose identified targets. This is why it is crucial to have other players Identifying loading ammo for the identifying target. Identify target again. Target identification complete. Using the reload menu I highlighted, load either type of ammo into the weapon. Reloading. When the weapon has finished loading, fire Coolt at system. target På A. målet som besköt. Som en liten explosion för sen lasern. Men kan ha sett fel. Kanske. Så uppfattar jag inte det. Men du kan ha helt rätt. Ska vi prova skjuta? Fire target A. Okay. Target selected. Good. Now you can shoot the remaining ammo, or exit the gunner seat whenever you want. We will head down to use more weapon types.
Okej. Go down using the highlighted elevator. Stand in the circle and press the crouch key. Undrar fall gunnery funkar likadant om man skjuter från ett rymdskepp. Alltså man är flera stycken som hjälps åt att hantera ett rymdskepp. This weapon system is made for long-range engagements. The main drawback of the railgun is that it adjusts its aim very slowly. I will explain aiming cones in depth later. To the right of the railgun, the laser is a more balanced weapon type. While it can still reach great distances, it will track targets faster than the railgun. The laser is not directly powered and requires ammo in form of individual cells. Head to the weapons on the other side of the station. The cannon is a low to medium range fast shooting weapon that has decent target tracking capabilities. To the left of the cannon, the missile launcher is a short-range weapon that is able to hit targets in a large area thanks to its self-adjusting projectiles. The main drawback of this weapon system is its long reload time, making it more useful for burst damage. Now, reach the screen I marked with a waypoint. Undrar om det är många EVE-spelare som kommer flytta sig till detta spelet för att få något lite mer modernt. Different types of ammunition. Antimatter ammo is a complicated device that does significant damage to engines and some materials like titanium. It has been adapted to railguns and missiles. Casings are painted black. Thermic ammo works by transferring massive amounts of energy in the form of heat to whatever it hits. Lasers and cannons both have this type of ammo. As depicted on the right of the screen, it is painted red. Jag tycker också, men jag tycker det är väldigt tydliga och bra tutorials. Det är kanske lite långsamt och så, men jag tror att det krävs för att sätta sig in i ett så här stort, tungt rymdspel. Eller vad säger ni? Vad är er känsla hittills? Railguns and lasers have both been adapted to use this type of ammo. Kinetic ammo, in orange, is the simplest to explain. Mass with enough velocity will damage anything it hits. Cannons and missiles both use this type of ammo. Enter the seat link to the short-range weapons by holding the interact key. Aim cones are Elysium, tack så mycket för din follow och välkommen hit. Hur står det till med dig ikväll? Och Mr. Rambutan. Jag ska läsa vad du har att säga när den här roboten har pratat färdigt. Identify target B. It is in the aiming cone of the short-range weapons. Mr. Rambutan säger: god kväll, min kväll har varit skrutt, men alltid trevligt att hänga här en stund. Ta bort en skvätt av allt elände. Spelet verkar okej, ganska komplext. Mr. Rambutan, jag är väldigt glad för att du skriver i chatten. Det är första gången som jag ser att du skriver här. Extra varmt välkommen även om du har varit här och lurkat tidigare. Tråkigt att du har haft en skruttig kväll. Jag vet hur det är att ha det tufft, tro mig. Och det gläder mig dock att du kan hitta lite lugn och ro och kul och att vara här en stund. Om du behöver någonting så hojta till. Och det är kul att ha det här som sagt. Elysium, kommer du från FZ's community eller har du hittat hit på annat sätt? Varför ser vi inga targets? Har det blivit fel i tutorial? Identify target B. I cannot see a target B. Nu. Identifying target. Bugg kanske. Target identification complete. Fire both the cannon and missile launcher at target B. Båda två samtidigt. You can continue shooting at this target or exit the gunner seat you are. Enter the seat link to the long-range weapons by holding the interact key. Ett annat vapen. Each weapon has a different capacity cost on a gunner module. The railgun is the most expensive and the cannon is the least expensive. Okay. Identify target C.
It is in the aiming cone of the long-range weapons. Ser något som inte laddar här heller. Vi får prova samma taktik igen. En bugg i tutorial verkar det som. Ja, si sa hon, eller hur? Identifying target. Det är lite tråkigt att det inte är något manuellt siktande alls, utan att allt är datorstyrt, tycker jag. Eller är det bara jag som känner det? Jag hade ju velat liksom styra en kanon själv från ett skepp och liksom plocka ner fiender rymdskepp. Låtsam tutorial med bra mycket mer heltäckande liv. Det är värt i den här sortens spel, eller hur? När man lämnar gunner seat slutar de skjuta, så kan det väldigt intressant mycket panik med en kill. Nej, de fortsätter att skjuta så länge det finns ammo. Man kan lämna och de fortsätter att skjuta. Som jag förstod det i varje fall. Good. This concludes the gunnery tutorial. You can stay until you expend all ammo or leave via the teleporter by using the interact key. If you want to load and shoot the weapons again, there is a dispenser on the lower level between the two ammo containers. Okej. Jag hade hoppats på lite mer intensiv action där. Vad säger ni som tittar? Jag tänker att jag vill ju sitta i ett sådär gunnery-torn på ett skepp. Det kommer fiender och kaptenen som styr säger: vi har dem på flanken, du måste skjuta. Wakkaah, sikta då, försörjning. Jag siktar! Liksom det där. Lite panik i rymdstriderna. Det hade jag ju... För mig blir detta lite mer matematiskt och osexigt och handlar mer om vem som har mest resurser än vem som kan sikta. Kul på ett sätt också, kanske. Vad vet jag. Vi får väl bara köra... Vi får bara plöja lite tutorials för att sätta oss in i spelet. Eller vad säger ni? Jag hade hoppats på freelance och liknande action. Aim and click. Precis. Det kanske finns också. Spelet verkar ju vara otroligt stort. Vi övar vidare. Vi måste ju på något sätt klura ut vad det här spelet faktiskt handlar om. Welcome to the basic building tutorial, where you'll learn how to create and build structures with voxels and elements. To begin, approach the dispenser in front of you. Activate. To begin placing voxels, you must first be in build mode. To do so, aim your reticle at the core unit and press the build mode key. Detta är core unit, antar jag. We'll start by deploying voxel materials. First, you'll need to select the deploy voxel tool. Now you must equip the material you wish to build with. To be able to deploy a material, you can add it to your steel panel eller slots glossy for future green quick plastic. access. These are found on the right-hand side of your screen. Simply drag the item manually to one of the consumable slots and it will remain there. There are a total of 10 slots. You can also assign the material to a temporary slot by double-clicking on it. Select the green material from your inventory and double-click it to equip it temporarily. Gjorde jag fel? Equip. Now, to deploy voxels, hold down the left mouse button and drag to form the length and width of the shape you wish to create. Release the left mouse button and move your cursor again to set the height of your volume. A final left mouse click finalizes the process and deploys the rectangular volume. You'll need to start from near the core. Look at the cubic cursor shown where you point. It should be blue and not red, indicating that you can deploy at that position. Give it a try. Place a shape consisting of at least 8. Great job. Now let's go over how to revert the changes. Anything you build in a construct can be undone quite easily. Simply enter build mode and press the undo key. Each press feel free to practice for a bit. When you're done, disable build mode. Vi behöver öva. Det där var move to the next platform and we can continue. There is an additional way to remove voxels besides the undo function. Select the deploy voxel tool again. With the deploy voxel tool now active, hold down the invert key. As a general rule, this key is used to invert any tool action, and you will find it works in many different contexts.
To remove multiple voxels, simply follow the same procedure you took for placing them but keep the key pressed. In particular, you can drag and drop a volume in the same way you did when deploying voxels. Okay. Remove the red wall and enter the next room to continue. Hyfsat enkelt. Men tydligt, alltså allting byggs ju verkligen i fyrkanter, ser vi här. Det ska bli spännande att se det ska bli spännande att se liksom hur avancerade saker man kan bygga, för det verkar ju väldigt fritt. In addition to cubes, the deploy voxel tool is capable of placing spheres, triangles, pyramids. Activate the voxel deploy. Där har vi det, andra former, det var det som jag funderade på. Each time you press the change shape key. Now let's explore how to resize your voxel brush. When you have the deploy voxel tool active, holding the modifier key and scrolling the mouse will adjust the current size of your... Great. Now we'll try placing voxels in each of the possible brush shapes. As you can see, the position of the brush is controlled by where you look. But when placing voxels or elements, you can also gain precision by moving your point of contact around using the following keys. Pressing will revert to the mouse look-based positioning. Okay, let's place a cube, the standard shape type for voxel placement. Oops. Jag vill ha en cube. Place a sphere next. Men coolt. Spheres can be tricky. Oh, man kan liksom bygga ihop dem. Ser ni det? Their shape, you'll be able to fashion anything you can imagine. Dragging while creating this shape will extend the radius of the voxel brush. Now place a triangle. Spännande. Triangel. Det var ju en triangel. Vad gnäller honom? Eller? Haha. Det var väl en triangel. Okej. Vi hoppar i tutorial för hon verkar ha fastnat. This shape is fantastic for reducing sharp edges on your structures and are great for creating ramps and other similar angled surfaces. Dragging out this shape changes the angle of the edge or the width of the voxel brush. Now place a cylinder. Jag tycker det är coolt att vi kan att liksom det här byggsystemet, jag gillar det. Det känns lovande. This shape is absolutely perfect. Man kommer kunna göra riktigt coola saker. Shapes and similar creations. Dragging while creating this shape will extend the height of the voxel brush. Place a tetrahedron. It is easy to identify. It looks like a pyramid. Tetrahedrons are among the trickiest voxel shapes to place, but provide a fantastic slanted edge that the triangle voxel cannot replicate. Dragging out this shape changes the height and width of the voxel brush. Now place a cone. Har vi fastnat i något flygläge? This shape is fantastic for decorating your construct and making bases to support other structures. You have now placed each of the voxel shapes. Move to the next room to continue. The Select Voxel tool allows you to rapidly copy, rotate, activate your Select Voxel tool. Kan kopiera strukturer. Riktigt nice om man ska bygga något snyggt och liksom behöver bara upprepa sig. Designating points that must be included in it. Click on the place that will be a starting point with the voxel brush. Then, click again on another corner of the volume to complete your selection. You can continue adding to this volume by selecting more voxels, or by using the modifier key in the mouse wheel. When you are satisfied with your selection, press the key to copy the voxels volume. You'll notice that your cursor now displays the voxel content of the volume. You can rotate a selection, elements, the voxel brush or voxel elements through using the rotate key and scrolling with the mouse wheel. You can cancel any selection you have made quite easily. When you cancel a selection or swap tools when using the Select Voxel tool, you will lose your currently saved selection stored in the voxel buffer.
To reapply your previously the Select Voxel tool has some other useful features. In addition to copying and pasting, it is also able to cut and remove voxels. Cool Both thing. cut and remove are accomplished in essentially the same way as copy. Tycker jag i alla fall. Kolla här, då kan vi göra cut på den också. Ctrl Now X. try the same process, but after you create your selection, press the remove key. Aha, vänta. Så vi kan också markera ett område här och ta delete. Feel free to play with Riktigt rotation, coolt. cutting, Det känns som att om man blir snabb och duktig på det här removing and systemet så pasting kommer man kunna for a göra while. riktigt fräcka Don't byggnader. forget that you can cancel selections with cancel. When you're ready Det to finns det de som bara kommer liksom fokusera på att vinna och bygga. Komplext system. You can place on constructs, such as doors, engines, weapons or lights, are referred to as elements. Åh, det får du sakna din flickvän Valdemar. I feel you, min vän. Mode on the construct in front of you to continue. To deploy an element, you'll first need to select the highlighted element tool. Now go ahead and open your inventory. Look into your inventory and find the element named steel pen. Now that you have an element type placed in a slot, you can place it down on the construct. Don't forget that you can hold rotate and use your mouse wheel to adjust how it is oriented. Tapping the key will cycle through each possible contact surfaces it can be placed on. This allows for complete control over how your elements are deployed. Place 2 elements to continue. The Move Element tool allows you to relocate elements you have already placed down, without needing. With the tool active, choose an element you placed, and click the left mouse button. This will detach the element, and once this is done you'll be able to move it around. Snyggt. Here again, now we'll cover the translate function, and how to remove deployed elements. Hold the translate key, and use the mouse wheel to adjust the distance of an element relative to the desired surface. Also, using this tool you can lock the element to one plane, which is useful since you can place it on the surface you want, and move it along the desired plane, even in midair. Once you are... Remember, the invert key is inverting the current tool's use, allowing for removal of elements rather than placing them. Use the invert key and click on the elements you added. Your highlight feedback should be orange in color when doing so, indicating that the element can be removed. Coolt. Remove all the elements you have placed. Jag ska ta bort alla elements I have placed. Det är mycket att hålla reda på här. That covers basic elements. Där har vi To det. continue, go over to the dispenser and activate it. And so far, you've been working with an existing construct. Now head outside towards the waypoint. Ska vi bygga något själv? Before you can place a core, you must enable the Deploy Ground Element tool. Open your inventory. Equip the Deploy Ground Element tool into your toolbar by open your inventory when you are ready to equip your static core into your Jag har fattat det här. De är lite väl detaljerade i tutorial just nu tycker jag. Unit to claim land and then deploy a static core. This tutorial waives this requirement. Locate a place a small distance beside or behind the nearby building. You have successfully deployed a static core. From here, you can start to add voxels and elements to it and build a home. Give it a shot using all that you have just learned. Try making a floor and perhaps some other details using the voxels you have left. Okej. Där har vi ett fint sånt här mörkt golv. Lutar ner, eller så är det marken. Så det... function to point at tools in your inventory and learn about them. I can't wait to see what you will create. There is no limit, save for your own imagination. When you are ready to leave, go ahead and use the teleporter. Vilken storhetsbyggnation. Detta är någonting som man säkert bara måste öva på
rätt så mycket om man vill bli duktig. Men det känns som att man kommer kunna bygga not enough material. Det känns som att man kommer kunna bygga riktigt coola saker. Eller vad säger ni? Stort spel. Tar lång tid att sätta sig in i. Jag vet sör vad vi kommer liksom hinna med idag. Vill vi fortsätta här eller vill vi fortsätta köra en till tutorial eller vill vi gå ut och utforska? Det är frågan. Market tutorial. RDMS. Surface gathering. Det är inga jättesexiga tutorials, eller hur? Men viktiga däremot skulle jag gissa. Vad säger vår objectives manager? Har det några idéer? Learn how to craft nitron to fuel your vehicles. Press K to open your nanocrafter, find nitron and see what you need to craft it. Ja, det låter som en bra idé. Vad sa han? K, find nitron. Okej. Det var inte lite grejer vi behöver. Pure silicon, pure carbon, pure oxygen, pure hydrogen. Okej. Hur får vi tag på allt detta? Jag älskar att de vågar satsa på komplexitet, men vet inte om jag skulle finna tid nog för detta spelet. Alltid kul med streamdock. Attackmark. Jag tycker också det är coolt att de vågar göra ett spel som detta. Vi måste helt enkelt öppna någon form av harvest. Den tycker att vi ska spela en scavenger lander. Det vill vi inte göra. Det vill vi verkligen inte göra. Men vi kanske borde köra en harvesting tutorial för att lära oss hur harvesting går till, för att det känns ändå som en... You can pick up these resources and use them to craft or simply sell them on a market. Let's take a tutorial that shows you how you can collect these rocks. Follow the waypoint to get to your VR surrogate station and activate it. Eller vad säger ni? Att kunna samla resurser känns rätt viktigt. Just det, Attackmark är ju FZ:s senaste vinnare. Tung titel. Spelvikt. Welcome to the surface harvesting tutorial. Okay. Rocks containing ore on the surface are a good way to make some money early on. You can sell the ore at a market or transform it into pure materials to craft new elements. Follow the green line to the main room. Tier 1 ores are the most common in surface harvesting. Surface rocks have a slightly different appearance, but I will show them to you outside. Tier 2 ores in the display to your right are rarer on the surface, and consequently they will fetch a higher price at the market. I put a waypoint near some surface ores for you. Reach it to continue. Ut och fixa. Finns fall damage. Inte på den höjden i alla fall. Take out the surface harvesting tool. To mine ores on the surface, aim at the rock and hold the left mouse button. There should be different types of ores around you. In order to make some pure iron, we need 65 liters of hematite. I will guide you, but you can harvest any hematite rock you find. Coal. Natron. Hur vet vi vilken sten vi behöver? Quartz. Coal. Chromites. Vilken färg behöver vi? Där, gul. I will show you how to transform the ore you collected. Open your nanocrafter with the crafting key. Goddammit, de fick jag spela ett Craft the Gathering-spel igen! Center Spider, jag spelar alla nysläppta spel. Det kvittar vilken genre. Show only doable. Låt oss göra järn.
You do not need to watch the UI. You can close this window and start walking back to the station. Okej. Varför pekar den oss hit? Jag tror den sa walk back to the station. Once you reach the container marked with a waypoint, open it with the interact key. Lusigt. Buset, de flyttade den lite sent. Gott om mineraler på det här stället. Nu börjar jag hänga med lite mer på vad vi måste gå ut och No Man's Sky hugga ner de här grejerna, eller hur? Put the pure iron in the container. Click on the close. Yes, mommy. Good job. One easy way to do surface gathering is by claiming the territory on Alia. Once claimed, the minerals found on the surface will be protected. There are shuttles that will take you to Alia on Haven and Sanctuary. You can exit the tutorial by reaching the marked teleporter and interacting with it. The shuttle will take to Aliath on Haven and Sanctuary. Så att det är en sån man behöver åka till egentligen. Det var det otur att vi bor så otroligt långt bort från dem. För att vi har väl inte så många spännande stenar där vi bor, eller? Jo! Kolla, nu ska vi gå ut och bli rika, mina vänner. Materialet väntar. Nu blir det högintensiv mining stream med Wakkaah. Njut. Jag fattar att ni blir väldigt imponerande av den här högkvalitativa mining streamen. Det är helt okej att njuta av detta. Det är helt okej. Ska vi levla upp lite på mining? För nu har vi inget köt. Nu vet jag vad jag vill göra. Jag vill bli den bästa minern i hela Dual Universe. Mining in inventory, piloting. Nej, vänta, ursäkta. Mining in inventory, miner. Mining range, sphere size, time. Den ska vi ha. Nu jädrar ska vi levela upp mining skill samtidigt som vi går här och myser och minar loss. Vad händer när man tar de här helt vanliga tråkiga gråa stenarna? De vill vi inte ens ha till. Jag gillar UI:n rätt så mycket, den här som laddar som visar hur lång tid man kommer behöva för att bli klar med sten. Vad säger ni? Så klurigt är inte detta, utan detta funkar ju helt okej bra. Olika storlekar ger olika mycket resurser och så vidare och så vidare. Vi behövde göra nitron fuel. Då behöver vi silikon, carbon, pure oxygen och pure hydrogen. Sen är det pure silicon, pure carbon, pure oxygen, pure hydrogen. Vi kan trycka in på de här om vi vill. Vilket är rätt coolt. Sen är det. Om vi köar dem nu, då saknar vi lite grejer från silikon. Så vi bara fortsätter köra här. Kommer de liksom hända av sig själv, eller måste listan vara... Kommer de vänta på den översta fast att det saknas material? Det frågar jag mig själv. Vi får väl gå in och kolla igen. Vi lägger den längst ner. Då börjar det... Okej, så den kommer att vänta på det som saknas. Vi kör vidare lite. Tömmer vad som finns här.
Precis, det finns en gratis trial. Det är MMO. Det är verkligen MMO. Det verkar verkligen vara massivt som jag förstår det. Du får svar där i chatten, säger. Fan vad svårt det har blivit att finna intresset för MMOs när man har något i livet att fokusera på. Center Spider, det är väl svårare och svårare att kombinera livet med gaming i flera andra saker som tar ens tid, skulle jag vilja säga. Men kanske också viktigt, eller för mig är det i alla fall viktigt. För mig är liksom gaming att jag kan få ha min egen tid. Det är min meditation eller min stund att återhämta mig när jag gamar. När jag streamar är det lite annorlunda. Du ska underhålla er samtidigt. Hålla koll på chatten så. Jag njuter fortfarande av det. Men det är inte riktigt samma avkoppling som när man sitter och spelar lite själv eller med en kompis. Så, då har vi som alla andra människor tömt den här platsen på dyrbara resurser för att själviskt bygga något åt oss själva. Man kan linka en container, det har vi inte gjort nu, så nu hamnar väl detta i vårt inventory. Vi får lite citat där. Okej, jag ska sluta rycka i den. Oh my. Ni har koll på hur man lägger till nya citat, va, våra kära moderatorer. Om någonting kul sägs så är det bara att trycka och skriva. Ni har det. Vi har någon chattruta här som vi taggade i. Frågan är var. Är det någon som har sagt något till oss? Jag vet. Och vi har några notifications här. Just det är vad som händer. Toppen. Ska vi kolla mer vad spelet tyckte att vi skulle börja med? Förutom att göra lite nitro som vi faktiskt håller på med. Det känns som att nu, efter 1 timme och 57 minuter, så börjar vi komma någonstans. Nu börjar vi långsamt komma igång. Crafting. Vad skulle vi göra mer? Scrap. Have you broken your speeder? Does your lander have a broken element? Repair it using scrap. Learn how to scrap to repair your vehicles. Know that any ore can be made into scrap. Collect some ore, press K, open the nanocrafter, find the appropriate scrap type and craft away. Okay. Bra veta. Craft an element. Decide what element you want to build. Maybe wings for your speeder. Ooh. Press K to open the nanocrafter, search for the element and poke around to see what you need to collect to build it. Det ska vi ju kolla på, elements, definitivt. Mahone officials, you look like Chris Hemsworth. Thank you very much for the very nice compliment. I appreciate it a lot. This is alas a Swedish-speaking stream. So if you won't speak Swedish, I will not be able to communicate to you a lot. However, if you want more Chris Hemsworth lookalike, I can welcome you to my English-speaking channel another time. Nice to see you, however, I'm gonna swap back to English. Swedish. Tired. Okej. Ska vi kolla vilka element vi kan göra? Den här håller fortfarande på att göra oss redo för Nitron Fuel. Som borde funka nu när vi har resurserna. Yes! Kolla här. Nu kommer vi få vår fuel. Parts. Vad kan vi göra? Complex parts. Antimatter capsules. Hade ju varit kul att ha en sån, men det känns lite tidigt. Eller vad säger ni? Functional parts. Antennas. Chemical containers. Robotic arms. Double. Vad kan vi ha dem till? Flytta saker. Kan vi automatisera saker? Som jag har förstått det kan man bygga små fabriker och liknande. Det fanns ju en tutorial för det. Kanske är det också någonting vi borde kolla in snart. God kväll, legend Lärb. Hur står det till med dig? Kul att se dig. Undrar var vi har vingar och liknande. Pipes, screws, components. Basic component. Bara en component. En komponent helt enkelt.
Structural parts, casing, standard frames. Här bygger man i vattnet. Elements, här har vi det ju. Transportation elements. Landing gears, engines, space engines. Ooh, wing. Det är mycket material. Sen är det delas upp och delas upp och delas upp och delas upp. Det som jag tror att man måste mina mycket. Eller hur? Mahone, thank you for the follow. Det är inte jättemycket man behöver för varje del, men som ni ser så måste vi crafta om vi vill få ihop det. Det är ingenting vi kommer hinna ikväll, tror jag. Jag vill kolla på det här med industry. Knowing how to use nanocraft and how to use industry elements is essential to successful crafting. Ska vi köra en sista tutorial innan vi avslutar för kvällen? Vad säger ni? Eller ska vi bara runda av? Vi kör en. Jag var lite sent på det. Jag vill ge lite till tid. Vi kör en sån här härlig. Vilken är det? Introduction to Industry! Ja! Nu kör vi! Jag läser här vad Mahone Official säger på engelska. Games got some negative on Steam, but nowadays everything gets negative feedback when people are forced to think and require some creativity. Fine, the game is good, except some bug. It's a good game, I think. Mahone, I agree with you so far, even though I'm very new. I'm gonna switch to Swedish, but speak about your comment here. Vad tycker ni själva? Jag tycker faktiskt det är kul med ett mer avancerat spel om man hinner lära sig, om man hinner sätta sig in. Nu blir det avancerat. Open your nano crafter with the crafting key. Ja. This button filters out schematics that require a specific element like a glass furnace or an electronics industry. Okay. It only keeps the schematics that are possible to make in the nano crafter that you always carry with you. Click on the Show Only Doable button to see what you can craft. Out of the possible schematics, select the small assembly line. The highlighted part of the interface shows you what components are necessary for the schematic you selected. Så mycket förstår jag. Notice under each component the quantity currently available in your inventory and the required amount. Click the Add to Queue button to start making the assembly line. Det känns som Space Engineers möter EVE Online, möter Minecraft, möter vad som helst. Gillar att det är lite mer komplext med striderna och avtändande. Jag håller med, striderna är lite avtändande så far. Man skulle vilja se en mer seriös strid och förstå vad det innebär. Click on the close button to exit this UI. 8 minuter. Det var en seg jäkel. Your nanocrafter will continue making what we selected while I show you how industry units work. Industry is necessary because your nanocrafter cannot create every material or element. Go get a batch of... First, we need to add the basic material needed by the schematic. Open the highlighted container. To move the chromite, drag and drop it from your inventory on the left side to the container on the right side. Click on the close button to exit. The highlighted industry unit is a refiner. It transforms base ores into pure materials that can then be used in various schematics. Use the interact. In order to function, all industry units need a schematic in their schematic bank. Open the schematic bank now. To use a schematic, you need to put it in the schematic bank. Drag and drop the schematic highlighted from your inventory. Click on the configuration. Click on the Show Only Doable button to see what the refiner can create. Intressant. What is in the input container. Så nu får vi också lite Factorio-känsla, eller vad säger ni? Hur man liksom kan bygga alla de här automatiserade sakerna som ska refinery, men det verkar som att man kommer kunna bygga mer avancerade
fabriks liksom vad säger man, linjer. Tänker mig glädjen i det här spelet ökar många nivåer om man lirar med ett gäng, gemensamma baser, större skepp och så vidare. Jag tror också det, Lärv. Jag tror verkligen att man vill köra ihop. The start button will make the current industry unit run infinitely as long as the right material is in the input container. Press it to continue. The finish and stop button will make sure the schematic is created only once. Press it to continue further. This portion of the user interface is where the input containers are shown. Notice that there is an indication in liters to see how much material these containers hold. On the right side, you can see where the output containers are linked. Similarly, to the left side, there is an indicator in liters that shows how full the containers are. This is the products area. Note that some industries have byproducts that are still very useful in other schematics. For example, oxygen is critical in many types of fuel, and pure iron can be used for building as well as steel products. Some materials can only be treated by an industry unit. For example, your nanocrafter cannot transform chromite into pure chromium. Similarly, you'll see in the next step that in order to transform some pure materials into usable honeycomb materials, you need a honeycomb refinery. Also, while your nanocrafter can create a wide variety of parts for your assemblies, the more advanced parts require processes that do not fit in the nanocrafter and require a specific industry unit. Assemblies themselves can also only create the next size up of assembly, and certain elements require a minimum size of assembly to produce. For example, all industry units are created with an assembly M line. Jag tycker detta är rätt coolt, faktiskt. Jag tror att detta hade kunnat vara riktigt intressant att lära sig ordentligt. Vad säger ni? Måste vi vänta, eller vad väntar hon på att det ska bli klart? Tycker hon är lite seg. Ophelia? Hallå? Hallå? Now that the process is finished, close the user interface by clicking the button more with the escape. This industry unit to the right is a honeycomb refinery. It transforms pure materials into honeycomb materials. The honeycomb refinery also needs some industry operations. In schematics. Click on the configuration button to see. Select any chromium schematic and click the applied button to confirm the schematic as the refinery's task. Vi ser inte den här, men vi får väl leta. Aha, vi kan välja vilken chromium vi vill ha. Now start the refiner to manufacture the honeycomb material. Click on the close button to exit this UI. Honeycomb materials like these are the key to construction. Both the refiner and honeycomb refinery are made using an assembly line M. Now let's learn how to link containers to an assembly line and how to manufacture an assembly line M from a small. Get a batch of materials from the highlighted aim at the highlighted assembly and enter build mode by pressing the build toggle. Build. Activate the link tool, typically the 6th tool in the build mode toolbar. Create a link from the left container to the assembly. This will be the input. If you don't know how to link, there is an info button to your right. Create a link from the assembly to the second container. This will be the output. Turn build mode off using the build toggle key, then open the highlighted input container. Jinx, tack så mycket för att du ger bort en sub. Det är väldigt fint av dig. Coolt. Put all 4 stacks of parts required for the assembly line M into the container. I alla fall, det finns en quick key. Man kan hålla in i kontroll eller man kan hålla in... Inte. Nu drar jag. Det är skönt med någon snabb.
variant. Close the input container. Now that the input container has everything it needs, use what you learned so far to start the schematic for an assembly line M. Just det, vi måste stoppa in en schematic. Sen måste vi göra en... Där har vi allt vi behöver. Vi har stoppat in en schematic redan. Eller hur? Och vi har dem. Production. Varför kan vi inte välja någonting här? Märkligt att den inte hittar det vi vill bygga. Det vi vill göra i fabriken enligt vår schematic, det är ju element schematic. Tier 1 element schematic. Okej. Okej. Kan vi inte byta detta? Jag är väldigt förvirrad just nu. Kan vi byta vad vi vill göra? Kan vi ändra schematic? Configuration, tack. Jag undrar ifall tutorialen har buggat för att vi kan, som ni ser, inte... Här är elements och det var ett medium element vi skulle göra. Vi provar wooden dresser då. Och det saknar en input components. If you want, you can try to help. It doesn't list a doable item. Den verkar förvirrande, eller hur? Eller har vi kanske Mahone Official som kommer hjälpa oss lite här nu att få ett slut på detta? Vem vet? Den borde här visa vad vi kan göra. För att vi har redan stoppat in Wood Product, Basics Fixation och Basic Standard Frame som ni ser. Eller nej, detta är vad jag har stoppat in. Hjälper det nu när vi kör automatically? Eller måste vi stoppa in fler saker? Saknas det någonting? Jag tror det är allting som ska behövas. Det är de här liksom. Doable items only list things you can craft by current materials in containers page. You have item in your inventory. Try to put them into basic container. I did put them into the container. That's the thing. This should be the container, and I have put the items in the container already. Alla. Jag tror inte att jag behöver de här sakerna.
Jag tror att den har buggat. Den är det. I think this is a last bugged. Vet ni vad, mina vänner? Då trycker vi på den hemliga lämna tutorial-knappen. Det börjar ändå bli dags att runda av för ikväll. Vi har fått ta en liten titt på vad spelet innebär. Avancerad mmorpg, nästan simulator. Lovande om man gillar genren, vågar jag säga. Vad säger ni? Bra med övertydliga tutorials, men synd att en av dem var lite high, vill jag också säga. Innan vi avslutar för ikväll vill jag berätta om den här spännande streamingveckan vi har framför oss. På torsdag, alltså i övermorgon, kommer jag och vår chefredaktör Daniel köra Grounded ihop. Jag tycker detta ska bli väldigt kul och jag hoppas att ni kommer vara där. På fredag kör vi Fragzone Friday som vanligt på vår YouTube, och på lördag så ska jag äntligen få prova Moonbreaker. Ett spel där man målar miniatyrer och fightar med miniatyrer mot varandra. Jag tror att det är en toppenvecka vi har framför oss. Jag ser verkligen fram emot allt detta och jag hoppas ni kommer vara där. Glöm inte skriva av er på FZ.se vad ni tyckte om spelet, vad ni tyckte om kvällens stream och varför ni tycker att jag behöver ett nytt grafikkort till min dator. Jag önskar er alla en fantastisk kväll och tackar för att ni har tittat. Hoppas ni har haft lika roligt som mig i detta något klumpiga men väldigt häftiga rymdspel. Godnatt allihopa, ta hand om er.